Hej och välkommen tillbaka, det här är Mikael Gryam. Jag ska gå igenom sidan 41 i bråktal och decimaltal. Eh, ja, bråktal kan man omvandla den till decimaltal. Ibland är det exakt, ibland är det inte. Approximativt bara eller ungefär. Men den här som jag har skrivit här är exakta som du måste kunna till. det ska vara automatiskt. När du har en tiondel, det är 0,1 en hundradel 0,01 och en tusendel är 0,001. Okej, okay. och en halv det vet du redan är 0,5 eller 50. Men jag ska visa varför eller visa varför det är det. Om jag skulle multiplicera den här med 5 så får jag 5 eh, tiondelar. Så 5 tiondelar Flyter man kommatecken så får man eh, 0,5 och en fjärdedel är ju hälften av en halv. Det betyder att det är 0,25. En femtedel, samma sak som vi har gjort med en halv, vi förlänger den här med två. så får vi två genom tio. så får vi 0,2. Det är jätteviktigt att ni kan dessa utantill. Och En åttondel är ju en, en halv av en fjärdedel så det blir 0, 125 Varför är det viktigt den här? Jag till exempel jag säger tre femtedelar i decimalform så det vet ni redan att en femtedel är 0,2 så 0,2 gånger 3 är 0,6. Och Till exempel jag har tre åttondelar så det vet ni redan att en åttondel är 0,125 så gånger 3 den är 370 0,375. Okej. Okay. Så so, det viktiga, viktigt är det. Och som jag har sagt innan Det finns ju vad vi kallas för approximativ eller ungefär värde till exempel en tredjedel vi har 0,333 eh, En del är 0,1666 Jättemånga sex där eller om vi tar bara tre decimaler, 0,167. Och sen ett, en hundradel och en niondel, det finns, du kan titta på din miniräknare. Du kan använda miniräknare med det. Okay. Och sen till exempel, vi har en fråga här i, i erat exempel, vi har ju mittemellan, vilket tar är mittemellan en fjär, femtedel och en fjärdedel. Ange ett bråktal som ligger mittemellan en femtedel och en fjärdedel. Så vad kan man göra är att man kan förlänga den här så att det blir eh, så att du kan se eller man kan ta sin, sin eh, ja, genom att använda um, eh, decimaltal, så det här negativ två 0,2 menar jag, en femtedel. Addera med 0,25 dividerat med 2. Så har vi 0,45 dividerat med 2. Vad får vi då? Då får vi 0,225. Och det här är ju inte riktigt, därför att vi skulle ha bråttom, alltså så 225 Så vi kan ta eh, 25 då. 25 där, vi kan 25 där. Då har vi 5 av 1 eh, 400. Eller 5, 9 menade jag. 4, 4, 9. Av 400. Av 40, inte 400. 9 av 40. Blir det ja. 100 är ju 4. 100 dividerat med 25 är ju 4. Ja precis. 9 av 40. Det kan ni göra på det här sättet, det är okej. Okay. Men kanske det är lite svårare. Men vad ni kan göra här är att ni kan ta eh, Ni kan förlänga den här till eh, 4. Till 4. Den här är 5 till 5 äh, fem, fem. så får vi 4 delar och sen har vi 5 äh, delar. Men det går inte. Ju. Därför att om vi tar 9 9 äh, mellan dessa är 4,5 Okej. Okay. Så 4,5 mellan dessa, 4 och 5 är ju 9 så mellan detta är det 4,5. Men Det går bra också, 4,5 20 delar. Det vill vi inte skriva med decimaler som bra samtidigt. Så vi måste förlänga den med 2 så att det blir 9 40 delar. Som vi har fått innan här som jag hade lite jobbigt med. den. Så det beror på vad det är fråga om du, om du tycker att det är bättre att använda decimal, decimaltal, då gör du det. Men oftast är det ju bråktal det är ju lättare att använda än decimaltal. Eleverna tycker tvärtom, men jag tycker det är, annor, annor. det är mycket mycket lättare att jobba med bråktal än decimaltal. Okej, okay, så om du är klar med den här så går du till sidan 41 så det finns 11.53 till 1156, det är inte så många. Men det finns också som kallas flera utmaningar i sidan 42. Titta på den också. Så du får verkligen den här känslan att jag kan grunderna i matematik. Och vi ses till nästa genomgång. Ha det så bra.